Det ser ut att bli en lugn start på börsveckan, men oljan stiger lite på utdragen konflikt. Och så ska vi dyka lite närmare ner i investmentbolagen. Välkomna till dagens börsfrukost. Ja, det är ny vecka, måndag. Börsen verkar vara lite försiktig. Jag har med mig Peter Hedlund från EFN som gäst. Jag tänkte vi skulle prata lite om marknaden generellt och sen kanske gå lite på djupet på investmentbolagen som jag vet att du kikar på. Låter bra. Oljan rör sig uppåt mot $84 fatet. Det är lite utdragen konflikt. Det känns som att vi har suttit och pratat om det här 100 gånger nu. En evig följetong där man kan tycka att vi borde börja se effekterna i realekonomin på ett annat sätt. För tidigare pratade man om att om det hålls stängt i 2 månader, då skulle vi börja se effekter. Vi har ju sett lite lägre såna här strategiska lager, kommersiella lager, men då har man ju så att säga släppt olja från dem, vilket har hållit nere då prisökningarna. Och sen kanske också en viss bara naturlig liksom hämning av efterfrågan när vi har haft höga oljepriser. Så man har ju sett att spotpriserna har varit mycket högre än futurespriserna man ser på skärmen. Så att vissa bolag har ju påpekat liksom små störningar och högre kostnader. Men det har inte riktigt syns på allvar, men kanske börjar det komma så småningom nu då. Ja, och det är inte bara olja som kommer därifrån utan det är ju liksom gödsel och ingredienser till gödsel och sånt. Och det skulle ju kunna påverka även liksom skörden om man inte får ut de här grejerna i tid. Absolut. Och sen bara dieselprisen, sagt, för allting går ju in i nästa led också. Som jag sa, matpriserna där och om konstgödslet är en direkt kostnad för jordbrukarna, så är ändå diesel nästa sak då också, för traktorerna ska ha diesel och du ska skicka ut med lastbilar och så vidare. Så att det kommer vi ringa på vattnet och rätt för det så får vi en högre inflation och räntor som stiger på det också. Och det är väl det man är lite orolig samtidigt som ekonomin är svag och vi får en stagflationsscenario. Ja. För det syns ju ingenting på börserna direkt. Vi har ju haft nya rekord på börserna och det här verkar liksom inte påverka så mycket. Utan det är snarare vinsttillväxten och liksom bolagens investeringscykel nu som är rekordhög och det är stekhett i många branscher. Man ser statistik som man blir alldeles häpen av. Ja, visst. Det är enorma investeringar i framförallt AI då, med datacenter och allt vad det som kommer därefter. Du hittar ju bolag som Bravida som tar order på mångmiljardbelopp liksom för att bygga datacenter. De kan inte tänka skulle vara någon AI-vinnare direkt. Men det blir ringa på vattnet såklart där också. Men problemet med det är att det är en enorm liksom, investeringsboom nu och den kanske inte är uthållig. Så att vi nu får upp liksom en börs på höga värderingar, ganska höga multiplar också. Men sen visar det sig att vi kommer inte kunna hålla upp de här investeringarna i 3 års tid kanske. Ja. Och då börjar det falla tillbaka istället. Samtidigt som vi har ganska höga räntor också. Så att man får en väldigt dålig så att säga, riskpremie för i synnerhet amerikanska aktier nu då. Ja. Det har kommit några fåtal nyheter här på morgonen. Bland annat Lucara Diamond kom visserligen redan i fredags kväll men har kommit ett nettoresultat på $15,6 miljoner för det andra kvartalet 2026 jämfört med 12,5 förra året. Intäkterna minskade till $41 miljoner från 43,8 och det här är främst drivet av färre antal sålda karat och ett lägre genomsnittligt dollarpris per karat för stenar under 10,8. De behåller dock sin prognos för hela 2026 inklusive intäktsprognosen på $100-130 miljoner. Nolato har tecknat ett avtal om att förvärva irländska M&M Qualtech. De har en årsomsättning på 385 miljoner kronor och ett EBITDA-marginal som ligger i linje med Nolatos egna. De har 200 medarbetare och man uppger väl inte att det här ger någon större effekt på vinst per aktie. Men man säger att förvärv är och förblir en naturlig del av bolagets tillväxtstrategi. Annars har det varit ganska tunt på nyhetsfronten, även på rekfronten. Jag tänker på Lucara Diamond. Diamantbranschen har ju stöpts om ganska ordentligt med tanke på vad som har hänt med här syntetiska diamanter och så här. Så jag förstår att det är lite tufft att sälja till fullt pris. Ja, jag är inte så väl insatt i den branschen just, men som du säger, labbodlade diamanter, någonting Pandora till exempel, danska smyckesbolaget pratade om också. Och även där var det ju silverpriserna som drog iväg mycket, som ställde till det ordentligt. Även guldpriser, så att smyckesbranschen har säkert haft det väldigt tufft. Ja. Vi ska kika på, det ser ut som, jag tittade på terminen så var börsen indikerade väl upp, eller så här, ner 0,2% och vi får se om vi får några större rörelser på andra bolag. Vi ska prata investmentbolagen sen också. Jag tänkte vi skulle titta på, vi har ju haft TSMC kommer med månadssiffror och de var upp 45% senaste, så det kanske kan påverka bolag som Sivers eller
Silex, de får ju oftast en släng av när det går bra inom den här sektorn. Nu har börsen öppnat och jag ser Sivers är upp 7,4%, såg jag. Nolato är upp lite efter det där förvärvet. UBK tappar lite trots att de har fått en ökad riktkurs från Pareto. Det var ju en enorm raket förra veckan. Det var väl upp 40% eller något där efter rapporten. Exakt, efter många, jag tror det var 4, kanske till och med 5 vinstvarningar på raken där. Så att det var ju många kvartal där det var riktigt uselt. Men helt plötsligt hade värderingen kommit ner rejält. Så att när det väl kom lite bättre siffror så studsade aktien ganska mycket. Och nu var det ju faktiskt riktigt bra, framförallt marginalen då. Så att, välförtjänt eller inte, det är svårvärderat brukar jag tycka. Ja. Det är klart att man Var det blankat också eller? Inte så där så det sticker ut i någon topplista tror jag inte, men säkerligen finns det en viss blankning, det kan jag tänka mig. Ja, Stockholmsbörsen är lugn. Det som sticker ut idag, alltså AstraZeneca är upp 1,3%. Nibe fortsätter lite upp. AstraZeneca är ju inte tillbaks till de här nivåerna man var på innan budspekulationerna än så länge. Ja, det där är en märklig historia faktiskt. Hur det kan gå ner så pass mycket, ett sånt stort bolag på enbart rykten, när man inte ens vet förhållandet, vad skulle prislappen vara? Nej. Så det skulle kunna vara att man förhandlar om ett riktigt vrakpris egentligen för Astras ägare och sen vart inte det av då. Ja. Nej, man får väl undra lite på Financial Times om man ska lita på den där källan. Eller om det var en luftballong man släppte ut för att se hur marknaden skulle reagera egentligen. Så drar man tillbaka det eftersom de fick sån enorm negativa kritik. Jag vet inte. Så kan det vara, eller så finns det alltid någon som har incitament i branschen. Antingen kan man vara lång eller kan man vara kort. Man ska inte glömma bort att det finns alltid någon som tjänar pengar i något led på informationsflöde. I den här starka marknaden så har även investmentbolagen under sommaren gått hyfsat bra. Och vissa har till och med vänt ifrån rabatt till premie. Ja, det sticker väl ut framförallt kan jag tycka nu att vi har industrivärden på ungefär 5% premie. Det är en helt noterad portfölj så att du kan ju köpa de underliggande aktierna istället för ett billigare pris. Och skulle du inte vilja ha hela portföljen kan du också så att säga välja russinen ur kakan. Så att det är klart att det är lite anmärkningsvärt att det är en premie där. Investor brukar inte heller ha premie. Nu är det 5% premie där med. Där finns ju dock den onoterade delen. Så det kan man motivera om man nu skulle tycka att den är lite undervärderad. Ja. Men det är riktigt intressant att det är så hett igen. För det var ju stekhett tidigare. Latour var uppe nästan på 100% premie där runt pandemin. Och det var ju förstås helt bisarrt. Om än nästan hälften där var ju den här onoterade industrirörelsen så går det aldrig motivera en premie i den storleksordningen. Kan det ha att göra med att det är vissa flöden som kanske inte tittar på värdering eller rabatter utan pengarna ska in och så köper man investmentbolag som man har, kanske en fond som äger investmentbolag och så blir det såna här typer av rörelser. Ja, jag tycker Spiltan har ju då en omåttligt populär investmentbolagsfond med 600 000, nästan 700 000 ägare på Avanza enkomt. Så det är klart det är 67 miljarder i fall till kapital. Så den borde kanske inte röra kurserna så mycket om vi tittar på Investor. Men någonstans så har varit en riktig hype där runt pandemin som sagt med bland annat den här fonden. Det finns ju flera investmentbolagsfonder också. Det här är kanske den största. Så att en viss påverkan har det ju säkert, men lite märkligt kan jag tycka det här ändå. Finns det någonting under sommaren då som har gjort att vi förändrar vår syn på investmentbolagen eller något av investmentbolagen? Stor rörelse som du säger, men också Creades och Bure är 2 bolag som har Silex då som innehav. Ja. Man får också fundera på, gillar jag den här portföljen som finns i det här investmentbolaget? Och vi tyckte väl att Silex var lite övervärderat. Så vi satte en rabatt där i våra modeller på ungefär 30% mot börskursen. Och då var rabatten i Creades och Bure båda 2 ganska attraktiva om man nu trodde på innehavens riktiga värden. Men det fanns ju Mycronic som drygt hälften i Bure som vi kände kanske var lite dyrt. Avanza som inte alls var lika dyrt i Creades. Vi valde Creades där. Nu har ju egentligen rabatten försvunnit nästan i Creades medan Bure ligger kvar på ungefär samma nivåer. Samtidigt som Silex har kommit ner lite så att man behöver inte rabattera lika hårt för det. Ja. Så att jag tycker att Bure är väl det alternativet som har seglat upp som mer attraktivt efter den här perioden. Medan Creades, industrivärden, Investor, framförallt de som kanske blir lite mindre attraktiva. Ja. Sen ska man också komma ihåg att du har ju Investor A och Investor B, nästan 2% i
skillnad på kurserna där. Och för dig som pratsparare är det exakt samma aktie egentligen. Du kommer få samma avkastning, utdelningar och så vidare. Så du kan ju välja den billigare av de två här och få lite bättre avkastning. Sen är också den här premien Investor ska man komma ihåg att de har ju röststarka A-aktier, Atlas Copco, Epiroc till exempel. Så att egentligen så vill du kanske inte äga den aktien som pratsparare, så det är ytterligare en lite högre premie där som kommer till priset av makten. Då. Ja. Bra. Jag tänkte vi skulle kika på, det är måndag idag så vi har ju några dagar kvar den här veckan och nyheter och bolag att handla på. Jag tänkte vi skulle kolla på veckans agenda. Ikväll så kommer det 2 stycken amerikanska bolag inom space-sektorn, Rocket Labs och AST Space Mobile. Det är ganska många ägare såg jag på Avanza och Nordnet som har den här aktien, så det kanske vi ska hålla lite koll på. Sen resten av veckan är ju då, som vi var inne på, lite mindre bolag kanske som kommer med rapporterna. Men vi får väl några kanske konsumentspaningar här. RVRC, Björn Borg. Ja, exakt. Boost har kommit med siffror tidigare som var bra. Wii Sports, Embracer också. Dataspel förvisso, inte fysiska produkter riktigt. Men det är som du säger, jag tycker det är kul när de här veckorna kommer nu att de mindre bolagen rapporterar. Vi får väl se om konsumenten vaknar till. Det verkar vara fortsatt väldigt spretigt i den där branschen. Sen kommer det lite andra större bolag i USA också. Lumentum är väl ett sånt där bolag som ibland jämförs med Sivers till exempel. Cisco är inte någonting man hör så mycket om nu för tiden. Nej, verkligen inte. De kommer på onsdag såg jag. Så det finns saker som händer som man kan handla på och som man kan följa. Det verkar som att vi i alla fall går in i den här veckan ganska lugnt. Börsen är ungefär oförändrat. Men som sagt, och dagens vinnare ser väl ut att vara Sivers upp 11,5%. Tack för att du var med den här morgonen och tack för att ni har kikat. 11:15 kör vi börslunch och då ska vi prata med Lars Jörnov om lite investeringsfilosofi, men framförallt gamingbolagen är han duktig på. Så missa inte det. Välkomna då. Tack för idag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.